Surberg som alltså vann finalen nu av Pony Speed Racet. Och han har ju också en del möjligheter idag under tävlingarna på V75. Så kommer Thomas Urberg här. Ja, när du pratade med Bobby tidigare så sa du att du inte har kört så mycket ponnyhästar genom livet. Är det så alltså? Nej, det stämmer. Vad beror det på? Ja, vi red mest när jag var liten, så det blev så. Vad har det gett dig som kusk då? Ja, jag började väldigt tidigt och både arbeta och hålla på med hästar. Så det är nog, det är nog som att spela fotboll. Det är nog bra att börja tid, det tror jag. När började du? Kanske 10-11 år, något sånt. Och aldrig ångrat dig? Nej, det är för sent nu. Så det... Hur var det att köra speedrace nu då, både försök och final? Ja, det var jättekul. Den är ju lite som Krablos-hästar, så jag tror min häst var nog bäst nu i tredje heatet. Då hade den taggat upp lite grann. Vi stod och tittade på er här när ni defilerade inför loppet. Det var nästan ingen som tittade hit. Ni såg väldigt fokuserade ut allihopa som deltog. Är det så att hornen växer fram? Ja, lite grann så är det väl. Torbjörn har dessutom slagit mig i en massa sån här lite tävlingar vid sidan om tidigare. Jag tror aldrig jag har slagit han, så det var skönt. Extra skönt alltså? Absolut. Sa ni någonting efter mål eller? Nej, de körde bara in. Titta andra hållet. Det är lite så. Du, när ändå, vi passar på när du ändå är här, Thomas. Du har ju en hel del möjligheter på V75 och det är ju en hel del folk på plats redan här. Överallt och framförallt på berget är borta. V75 avdelning 1, lopp 5, nummer 5, Marabou Brodda. Hur går dina tankar gällande hennes möjligheter idag? Nej, men hon gör alltid bra lopp. Sprinterdistans har hon ingenting emot och bra spår och så. Så att jag kommer att prova, får vi se. Hon... Som sagt, jag håller henne ganska högt. Det är en väldigt fin med. Prova för ledningen alltså? Jag provar framåt, får vi se. Räds inte utvändigt ledaren? Jo, där vill jag helst inte sitta, för då tror jag inte hon vinner mot de här hästarna. Så att ledningen eller ett par lopp. Blir det några ändringar som är värt att veta eller? Nej, vi har tittat på fötterna igår och hon ska kunna tävla bara fotar runt om. Det låter som att det är optimalt alltså? Ja. Sedan avdelning 2 på V75 till lika lopp 6 då. Nummer 3, Manifest Boko. Vilka förhoppningar har du här? Ja, realistiskt sett kan han ta en fin peng, så är vi jättenöjda. Han har dock gått bättre och bättre. Han tränar bättre och bättre också, men tufft att vinna. Och sedan avdelning 3 på V75 som är det sjunde loppet. Nummer 1, Stensson från innerspår i voltstart. Hur går det? Ja, det tror jag går bra. Han brukar sköta sig rätt så kvick ut också. Också där att kan han vara 3-4 är vi jättenöjda. Vill du helst köra i ledningen eller kommer du till ledningen så vill du släppa eller? Han är faktiskt ganska bra med ganska hårt tempo hela vägen, så det spelar ingen större roll, men mot de här hästarna så ska han inte gå för hårt i början. Och sen avdelning 5 på V75 till lika lopp 9, nummer 2 Rustico. Vilka förhoppningar har du här? Ja, men han är en häst som utvecklas fint och kämpar väldigt bra i loppen. Så jag tyckte han var fin på Vaggeryd och den tiden han gick på Vaggeryd är väldigt bra, för det är ingen snabb bana. Så ja, lite chans. Vem är den bästa chansen om du ska värdera? Det är lite huke som stycket mellan Marabou och Rustico. Vem som får bäst lopp och sådär. Det var lite spelsnack. Hur mycket hinner du njuta av den här dagen då? Ja, nu hinner vi ta det lite lugnt och sådär. Det är ganska länge till jag ska börja jobba nu, så... Det är jättefint väder. Jag hoppas att det blir mycket folk idag. Har du någon hälsning till publiken som är här? Nej, hoppas på att de har lika trevligt som jag har. Grattis. Tack så mycket. Thomas Urberg vann Pony Speed Racet och vi har inlett här i Årjäng.